helt alltså vlogg igen. Jag är hemma igen. Ursäkta. Det var för att jag fick åka och hämta ett reservtäcke precis till min stora bror. Och så ser jag att någon har tänkt och tagit upp med grejer utan frågar mig om lov också. Men det gör inget. Jag ska ta ner ryggsäcken från sängen. Så. Det här ska jag inleda så. Min mamma bara. Säg till vloggen. Hej vloggen. Jag håller på att julpynta här. Det stämmer. Blir det bra eller? Ja. Ja, sist jag gjorde en vlogg så ringde jag mig. Men nu är det lugnt. Faktiskt. Jag tänkte hänga upp grejerna här faktiskt. Innan jag fixar sängen. Jag har precis satt på tv precis. Där nere. Innan jag gick upp. Faktiskt. Jag var tvungen att göra det. Men nu är jag hemma. Men jag glömde också min dryck hemma. Det är hemma. Ja, ja. Så det ska vara till lördagen egentligen. Men ja. Ja, ja. Så är det. Ibland så glömmer man. Jag kan inte bestämma mig hur jag ska ha telefonen. Så var det va? Ja, så var det jag. Så. Så var det hade ju. Nu så. Nu ser ni mig bättre. Jag fick bara fixa min telefon bara. För att den stod lite fel. Men nu tycker jag har gjort den här fall. Först och sen klämningen som gick bakom mig. Alltså. Här. Faktiskt. Innan jag gör det så måste jag säga till er innan så här att imorgon är det den 23 december. Faktiskt det är det också. För då är det dagen för doppardagen. För att det är julafton på lördag redan. Faktiskt. Och det går snabbt nu. Faktiskt. Det gör också det. Jag ska testa dansa sen. Även här sen. Har tänkt och då ska dricka. Som min mamma sa precis att hon har pyntar. Det stämmer faktiskt. Det gör det här. Jag har precis klätt granen. Precis. Jag gjorde den här förut. Min tomteluva. Som jag förstod för mig. Jag tar på mig lite i alla fall, inte så länge. Faktiskt. Nu tänkte jag i alla fall, som jag sa alldeles nyss, hänga upp den här jackan. Jag kommer att se en mössa här också. Men nu tänkte jag hänga upp den här, alltså menar jag. Då får ni... Ursäkta mig, jag vill säga. Faktiskt. Det vet om det blir bra. Så. Nu gör jag i alla fall. Mig här. Att jag gör det med tomt det blir bra. Ja. Den är inte... Det är lite stor för mig. Men i alla fall, alltså jag har ju i alla fall. Jag är här. Det här med julklänning förresten.
Den här vloggen är som jag gjorde förut egentligen. Faktiskt. Det är faktiskt julhälsning från mig och min familj. Det är fast jag. Tittar är om det. Jag är lite onacka, men det gör inget. Så. Det är där jag ser dig. Jag ser dig. Ja, nu går det här, klänningen. Det här kanske jag känner igen. Det är min studentklänning faktiskt. Den kommer på min student, om du minns det. Jag ser bakom det till och med. Jag testar olika gamla kläder faktiskt. Och om du ser det så kommer jag göra om det faktiskt. Victoria, jag kan passa på att säga lödigt på en gång. Jag kan ta av mig här kanske. Du kanske vill se mig. Utan den här faktiskt. Jag kan på dig. För då kan jag ha min studentmässa på mig. Resten av videon. Jag kan du ha om du vill. Får det. Jag får det. Du kommer se min studentmässa också. Och det kommer jag ha på mig. Tills jag säger då till er. Fasta såklart. Det gör det säkert. Oj, åh! Gud, hej åh. Ni hör mig. Jag svär. Så här ser den ut. Så ser den ut. Det här är min snuddmössa faktiskt. Jag visste dem. Så. Jag ska få. Ja. Jag vet han. Det här är en mössa. Faktiskt. Det här är på mig som studenten. Om du minns det. Och det här. I min sultklänning faktiskt. Vill du se en vlogg där jag tillsammans med mina kläder kanske? Och vill jag så den här videon få se sen nu 43 000 likes. Så vill ni höra vad jag sa nu? Prenumerera nu. Och du ser en sån vlogg så kommer du att se att testa mina kläder. Jag gör mina kläder. Det är någon gång till mig med bara en sån sak. Victoria ska se nu. Det är så att jag fast gör det också, om du vill så har det. Då kommer jag göra det, testa mina gamla kläder. Victoria ska testa sina gamla kläder. Missa inte den här vloggen. Och så här ser min Eva, och det är min studentklänning. Och då kommer jag också visa min studentbasklänning också med, på en sån sak. Missa inte det. Kommer jag pröva mina gamla, kommer jag visa er. Nu vill jag testa alla gamla kläder. Så missa inte vloggen. Jag ska visa den här bara för att jag är tvungen. Det är så fint tycker jag. Kom till er för. Jag vill ta koll på den sen. Faktiskt. Så glöm på den premiär nu. Glöm det. Nu ska jag försöka chatta här. Du har på mig den här. Istället för som du blir van. Alltså den här. Den här menar jag faktiskt. Det var väldigt stor för mig. Men ändå.
Här är jag. Jag är inne i rummet. Jag kan ändå passa på att bli med mina föräldrar också. Min etaborste. Jag vet inte, kanske. Där är den. Det ska jag höra nere. Sen. Det ser som mamma gör. Just det. Är du här inne? Ska jag passa på att byta om? Du kan göra så här. Så ta av den här snabbt. Bara för att jag ska byta om bara. Nej, jag är här. Jag ska bara ta av mig. Det här tar på mig. Det här är min rampis. Faktiskt. Jag vill inte visa mig. Just det, jag ska passa på att visa en röst då här. Ni ser mig inte, men jag kan visa en grej. Men då är jag här på sidan. Det är min jultröja. Här är min säng förresten. Mitt gamla säng jag haft i 15 år. Jag ser bara gå till henne. Jag ser det här också. Fast vad ser du nu faktiskt? Mina jeans. Du ser så jag håller på mig på dig. Jag tar av dem här. Alltså vad kommer du få, du vet. Jag vet. Just bara. Här, så ser jag. Nu har jag på mig matpisen. Så här ser den ut. Faktiskt. Det är väldigt skönt faktiskt. Jag håller upp på den. Faktiskt. Det här är min luva. Jag har den i 9 år. Jag hoppas det. Jag ser något om det kanske också. De här då. Det var man visade dock inte mig, utan om Rångdal. Det var sockerna igen, för jag kom på att jag ska ha på med dem. Alltså för att ha barr i fötterna. Just det. Förlåt, jag glömde till min sömnmässa. Så, nu så. Ursäkta. Jag vill glömma att ta på mig den. Så, nu så. Ursäkta. Nu har jag på mig den igen. Det här är ett minne också. Med. Det här är ett förut minne också. Inte bara någon att det här är också ett minne från min student till den här. Det var det, va? Ja, det var det. Jag får gå ner här igen. Just det. Nu är det. Jag ska ta upp lite grejer här också.
i chokladkalender. Det är så här. Och här är tidningar som jag ska rea bort. Ni känner igen det här. Det här studier som jag gör på jobbet. Det är Sverige-temat. Italien-tema. Japan-tema och Norge-tema. Jag håller på med USA. Men här, de här tidningarna ska jag ge bort faktiskt till en av mina bröder. Faktiskt. Så de här ska jag ge bort. Medan jag gömmer dem såhär, ligger någonstans. Men vad vet jag inte. Det ligger mina tidningar. Sådär, det här är kastet som jag har gjort. Faktiskt, nu tänkte jag säga det åt er, men innan det ska jag bara visa den här. Nu ska jag gå ner nu, innan det ska jag säga det åt er. Den här kastet ska vara här uppe först då. Jo, det ska jag. Ja, det var så att säga då. Nu ska jag säga då till er nu. Jag fortsätter här inne. Faktiskt. Så grund på det här nu. Nu ska jag gå ner igen. Men innan det ska jag fixa sängen. Och sen gå ner. Jag tänker. Så ska jag fixa det här inne. Lite grann. Och sen ska jag gå ner. Så ska jag nere. Helt enkelt. Men grund på det här i alla fall. Glömde det. Nu ska jag säga då till er. Faktiskt. Men ha en här idag nu så ses vi i nästa vlogg. Kanske idag. Och kanske imorgon. Men grundsyn i den här vloggen. Faktiskt. För den här vloggen är just en utlösning till er. Och det här året har varit. Jag har gått så långt nu. Så att. Det här året. Kommer jag bära med mig. För alltid. Bara för att jag ser för ryggen som har kört Rångdal. Riktigt i verkligheten i detta året. Och att jag var Kroatien. Och att jag fick följa med till Vårgårda. Så det är en del som jag har gjort som nya grejer. Faktiskt. Så glömt för mig nu. Och ett av de här minnena är just att jag var assistent för Rångdal på riktigt i verkligheten. Så det här fick avrunda den här vloggen. Så ha helgdag nu så ses vi. Från oss alla till er alla. Ha riktigt god jul!